också Holger Levin som ger oss nattorden ikväll. Och sen skulle jag kunna ta fram ett par extra redskap här, nämligen till exempel en sax och en kam. Och då kan man ju prata om en barberare. En rätt knepig barberare som sysslar med rätt mycket utom att klippa hår. Barberaren i Sevilla. Och han finns i Folkoperans tappning. Och där möter vi honom precis när han har lyckats fixa ihop det i slutakten. Där Rosina får sin greve. Sen så skedde som ett under, allting verkar ordna sig. Vilken glädje att få vara i din närhet. Jag är lycklig och Gud har på sekunder, först så var det blixt och dunder. Sen så skedde som ett under. Sen så skedde som ett under, allting verkar ordna sig. Kärlek, vill du gifta dig med mig? Jag är kär i dig, jag min älskling, och vill gifta mig med dig. Är du lycklig? Åh, jag min kär i dig. Jag sa ju,
gifta, kom och sjunger, kom och sjunger, kom och sjunger. Kommer hit, kom och sjunger. Ja, signor. Kommer hit, ja, signor. Är det säker? Undrar vad vi nu ska ta oss till. Ta oss till, ta oss till. Titta, titta, piano, piano. Vi får tida och besela. Det är tid nu att försvinna. Låt oss skynda vidare. Titta, tysta, piano, piano. Vi får tida och besela. Det är tid nu att försvinna. Låt oss skynda vidare. Titta, tysta, piano, piano. Vi får tida och besela. Skynda, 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 låt oss skynda, skynda, låt oss skynda. Piano, piano, det är tid nu att försvinna. Skynda, låt oss skynda iväg. Låt oss tysta, piano, piano, vi får tiga och besvinna. Det är tid nu att försvinna, låt oss skynda iväg. Det är tid nu att försvinna, skynda, låt oss skynda iväg. Det här var bara, jag skulle säga,